nu kommer alla dagens högskolan. Kan man tycka? Nej, Klaus. Det är jag. Jag har inga fans. Det kommer att stå med dig. Jävlar, till honom. Berätta. Du kan stå upp hela tiden. Kan ni se på den stå? Bulle, bulle, bulle. Bulle, du får med på det nu. Nu stå upp, alla ska stå upp. Kan ni se på den stå? Där är det. Vilket stöd vi har. Ja, det är ju stöd som publiken. Det är skadade bara. Kan man få en lille William. Ja, nu är vi så här. Att vi har förlängat den här låten från början till en mycket liten version från den här skolan. Och det är Igor Rasmussen. Så ja, vi vill att Igor ska sitta här med oss och spela. Har vi Igor här också? Oh, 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 oh
den bomben tända i mitt liv.